Johan heter jag. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer en video där jag visar hur man kan räkna ut standardavvikelse med sin TI-räknare. Och jag kommer i slutet också visa hur man kan räkna ut det med ett kalkylprogram som Excel eller så. Vi ska se hur man kan göra det här dels med en enkel lista, till exempel här. Jag har en lista över antal spikar i foten som 7 olika personer har fått. Och sen så ska vi se också hur man kan jobba med frekvenstabeller. Och se om man kan räkna ut standardavvikelser för sådana på sin TI-83 eller TI-82. Men vi börjar med det här. När man hanterar sådana här statistik så gör man ofta i listor på de här räknarna. Och för att komma åt listorna är det lättast att trycka på den här stat-knappen. Gå in på edit. Och sen så matar man in sina mätvärden i listor. Då ska vi se vad jag hade för mätvärden här. Jag hade 13, 10, 11, 13, 10, 14, 5 ska jag se om jag kan komma ihåg det. 13, enter, 10, enter, 11, 13, 10, 14, 5 tror jag att det var. Det här kanske inte stämmer helt och hållet, men det spelar inte så stor roll för exemplet. Jag har frågat då 7 personer, hur många spikar har du fått i foten? Och jag fick de här svaren. Vad är standardavvikelsen för det här? Lättaste sättet att göra, eller det som jag tycker är roligast i alla fall, när man vill ha reda på standardavvikelsen sen och sån liknande värden. Gå in på stat. Om du vill kan du ta second quit här så liksom kommer det alltid upp. Och sen stat. Och sen in på calc här, calculations. Så finns något som heter envar stats, en variabel statistik. Enter på den och sen så anger du vilken lista det är som du vill ha statistik på. Second 1 så får jag fram L1-listan. Syns här i blått ovanför. Enter. Så får jag upp massor med användbara statistik. Medelvärdet är 10,9 typ. 10,9 spikar i foten har folk fått i genomsnitt. Summan av alla spikar i foten är 76. Summan av allting i kvadrat om man skulle vilja veta det av någon anledning. 880. Och här efteråt kommer standardavvikelsen. Standardavvikelsen är 3,0 typ. Sen finns det en annan standardavvikelse. Det finns två olika. Den ena, den som betecknas med S, den använder man för stickprov. När man har gjort ett stickprov och räknat standardavvikelse så får man det här. Då delar man med n minus 1 i formeln om man använder den för hand. Den här standardavvikelsen kallas sigma, uttalas sigma. Det är en grekisk bokstav, grekiska s-et, litet s. Den använder man när man har hela populationen med i sina mätningar och räknar standardavvikelse. Då delar man med n istället för n minus 1. Och den är tydligen 2,8 då. Den blir lite mindre när man har hela populationen. För då har man större säkerhet eller någonting. Det var 7 mätvärden. Så får vi upp andra grejer här. Minsta värdet var 5. Första kvartilen är 10. Medianen 11. Tredje kvartilen är 13. Maxvärdet var 14. Då får man upp allt det här på en gång. Det är ganska skönt tycker jag. Det är det lättaste sättet att ta fram standardavvikelser på. Men om man har då, ska vi se. Här. En frekvenstabell istället. Vi kollar åldersfördelningen i en, säg, en scoutklubb eller vad som helst. En roddklubb är det här. Så är det tydligen åldrar mellan 15 och 20. Och det är 5 personer som är 15, 10 som är 16 och så vidare. Då skulle vi kunna skriva in det här i vår räknare i en enda lista. Så vi skriver 15, 15, 15, 15, 15, 15. 5 stycken 15 och sen skriver 16 10 gånger efter varandra. Men det tröttnar man på ganska snabbt. Och om du har en av de nya TI-räknarna så finns det sätt att sköta det här. Det har inte jag. Så jag kommer ladda in en annan räknare, TI-83-historia. Så, ska vi se hur man kan sköta det här. Då kommer vi skriva in 2 listor i vår räknare. En med mätvärdena och en med frekvenser. Så jag går tillbaka hit då. Då går vi in på stat för att redigera listor. Edit här, enter. Så skriver vi in, vad var det, 15, 16, 17, 18, 19 och 20. Det är de mätvärdena vi har. Höger så tar vi en annan lista. Så ska vi se, vad var frekvenserna nu då? 5, 10, 9, 3, 3, 2. 5, 10, 9, 3, 3, 2. Så, då har vi matat in mätvärden och frekvenser. Här blir vi tvungna att avsluta först. Second quit, annars blir räknaren lite förvirrad. Och sen går vi in på list. Den här second option för stat. Så second stat. Här under math finns det lite fina saker. Här kan vi räkna olika grejer på listor.
Och en av de sakerna vi kan räkna är standardavvikelse. Här. Så den tar vi, standardavvikelse. Och kanske har du räknat standardavvikelse så här förut på listan L1. Men du kan skriva in två listor här, L1, L2. Skriver du in två listor här så utgår räkningen från att den andra listan är frekvenser. Och då får vi fram att standardavvikelsen är 1,42 typ på det här. Så kan du göra för att hantera frekvenstabeller. Ganska trevligt. Till slut tänkte jag också visa hur man vanligtvis räknar med standardavvikelse när man håller på med statistik. Då har man ett kalkylblad, ett kalkylprogram som liksom innehåller massor med mätvärden på det här viset. Här har jag 100 stycken. När man håller på med mätningen på riktigt kan det säkert vara flera tusen du har, beroende på vilken sorts undersökningar du gör. Och skriva in det här på sin miniräkning är bara skitjobbigt. Så det man gör istället, du liksom har kvar det här i ett kalkylblad och sen så använder du formler i kalkylbladet för det här. Och ofta finns det en sån här function wizard där du kan liksom slå upp och kolla vad finns det för formler att använda. Jag råkar veta att i det programmet jag har så heter funktionen, då skriver man lika med stdev, standardavvikelse, standard deviation, parentes, och sen så markerar man de nummer som, eller de celler som innehåller numret man ska räkna på. Scroll dit. Slut parentes, enter. Och så säger jag, standardavvikelsen är 2,87 eller sådär. Och nu markerar jag så här för att stdev parentes och markerar hela kolumnen. Det går i Excel men inte i LibreOffice verkar som. Jag använder LibreOffice. En vanligtvis bättre version, men här var det lite som inte fungerade. Ja. Escape. Så, det var det. Så gör man det. Och det finns andra saker. Man kan räkna ut medelvärde. Lika med average. Och sen så tänker jag skriva in här nu då, A2 till A101. För så vet jag att cellen heter. Så får man fram medelvärde också. Såna här saker. Det finns massa sådana funktioner. Om du går in på Function Wizard i ditt program, som förmodligen är Excel, så kan du kolla här liksom hur mycket kul det finns att välja med. Här finns det 4 olika funktioner för standardavvikelse beroende på vilken sorts standardavvikelse du vill använda. Och grejer. Var kan vi gissa i varians? Kan vi se? Ja. Och grejer. Så det finns mycket mer här. Vill man hålla på med lite mer tung statistik så är det kalkylblad du vill ha. Men på ett, säg, nationellt prov så är det förmodligen din räknare som du är begränsad till. Så då kan man lika gärna lära sig lite saker där. Det var det. Hoppas det var kul. Vi ses i en annan video. Hej då!